morgon i ettan. Det är onsdag, klockan är 9. Det här är Aktuellt. 148 ja, 149 nej. Kammaren har avslagit utskottets förslag till beslut. Ingen budget fick godkänt i riksdagen. Pensionsbråket fortsätter. Det är under all kritik. Jag tror att folk tappar förtroendet för politikerna överhuvudtaget. Ja, man känner nästan att man inte har lust att rösta. Finansminister Mikael Damberg i debatt med Moderaternas Elisabeth Svantesson. Kraftig räntehöjning i USA för en timme sen. Hur påverkas svensk ekonomi? Hej, hur mår du? Vad heter du? Jag heter Jarek. Möt Jarek och hans mamma Jana som flydde krigets Ukraina, kom till svenska Grästorp. Nu har de återvänt hem. Välkomna till Aktuellt. Vi börjar med budgetomröstningen i riksdagen idag som blev något helt annat än vad de flesta hade trott. Ja, tanken från början det var ju att riksdagen skulle rösta mellan två olika budgetförslag. Regeringssidans och högeroppositionens. Där ju båda innehåller mer pengar till pensionärerna. Men så blev det inte. Det som hände istället det var att Socialdemokraterna inte yrkade på regeringens förslag och högeroppositionens förslag fälldes. Resultatet blev alltså att ingen budget röstades igenom. Anledningen är att regeringen istället vill lägga fram ett kompromissförslag tillsammans med Centerpartiet i en extra ändringsbudget som ska presenteras inom kort. Det är alltså samma förslag som stoppades i finansutskottet i måndags. Ja, det politiska spelet nådde nya nivåer och många av de väljare Aktuellt träffade idag var besvikna. Ja, det har varit lite kalabalik och svårt att hänga med. Ja, om jag ska vara ärlig, de beter sig lite barnsligt och det påverkar ju synen på hur man ser på de som styr vårt land. Kalabalik. Kaotiskt. Ja, nu är det rörigt igen. Efter förra veckans turer kring misstroendeomröstningen om justitieminister Morgan Johansson är det nu dags för budgetkaos. För att tappa lusten i att följa det här faktiskt, även om jag gick i pension i förra sommaren faktiskt, så jag känner att jag tröttnat på det här. Tanken var bland annat att pensionen skulle höjas. I måndags enades Socialdemokraterna, Vänsterpartiet, Miljöpartiet och Centern om ett nytt förslag om pensionerna. Men förslaget kom aldrig fram till omröstning i riksdagen då det stoppades i finansutskottet där oppositionen har majoritet. Det är viktigt att alla får säga vad de tycker. Men att man hoppar på andra är väl inte den bästa lösningen, tycker jag. Gör de det mycket nu i partierna? Det är lite för mycket anklaganden, tycker jag. Alltså, man har rätt att uttrycka sina åsikter. Och det gör de också som politiker. De är människor också. Idag blev det istället omröstning om oppositionens förslag. Men det röstades ner i kammaren och därför har ingen budget röstats igenom. 148 ja, 149 nej. Kammaren har avslagit utskottets förslag till beslut. Det har varit mycket tjafs fram och tillbaka. Jag gillar inte liksom när politiker ska liksom trycka ner varandra. Liksom, att de gör fel. Och liksom, utan att jag vill att politikerna ska ha konkreta svar och liksom ha ändå fakta i vad de säger och så vidare. Och fortsättning följer denna budgetkaosvecka. För idag meddelade regeringen att man på fredag kommer lägga fram ett nytt justerat budgetförslag. Men då behöver regeringen stöd av den politiska vilden Amineh Kakabaveh. Och det verkar utebli då hon kräver att regeringen lovar att inte exportera vapen till Turkiet. Vår vapen ska inte användas mot barn och skyldiga människor i andra länder. Jag tycker det har blivit kaotiskt. Det är inte alls bra. Och sen att alla partier är ovänner med varandra. Det är under all kritik. Jag tror att folk tappar förtroendet för politikerna överhuvudtaget. Ja, man känner nästan att man inte har lust att rösta. Ja,
Ja, och då har vi Mikael Damberg, socialdemokratisk finansminister här, och Elisabeth Svantesson, ekonomisk politisk talesperson för Moderaterna. Mycket välkomna båda två. Tack så mycket. Ja, ni hör ju de vi träffade här idag som säger att någon orkar inte gå och rösta nästan. Och, alltså man har tappat förtroendet. Vad har ni att säga de här människorna, Elisabeth Svantesson? Det kan jag verkligen förstå. Det här har varit mycket röriga veckor med otydliga majoriteter. En regering som är svag, som när man lägger fram ett förslag inte har stöd för det. Och det är ju problematiskt. Och jag tänker att efter valet så behöver vi verkligen få en regering på plats som kan få stöd för hela sin politik i de viktiga delarna. Det är regeringens fel då, eller? Nej, alltså jag vill bara säga fel, men en regering som har svagt stöd och inte har, liksom, lägger fram politik som inte har stöd, det skapar ju den här situationen. Nej, men det har varit en väldigt speciell situation. Det här hade ju inte behövt hända om vårt förslag som vi hade diskuterat med fler partier, inklusive Centerpartiet, hade fått läggas och behandlas i riksdagen. Men nu hamnar vi i en situation där vårt förslag som innebär 1 000 kronor mer för garantipensionärer i Sverige inte skulle kunna behandlas, och det blev knepigt, och då var vi tvungna att göra så här, för att riksdagen måste ju ändå rösta om de förslag som partierna vill ska behandlas, och det är en viktig fråga för många av de sämst ställda pensionärerna, så att det är också en viktig sakfråga att man inte får slarva bort det. Ja, själva tvistefrågan är ju vilket av era pensionsförslag som ska gå vidare, och båda förslagen ger mer pengar till pensionärerna, och vi har gjort ett par räkneexempel, Kristoffer. Ja, 81-åriga Anita bor ensam i en hyresrätt med en pension på 11 000 kronor före skatt. Och hon har rätt till bostadstillägg. Med regeringens kompromissförslag får Anita 900 kronor mer i månaden i plånboken. Med oppositionens förslag får Anita 960 kronor mer i plånboken. En skillnad på 60 kronor. Och så har vi 76-åriga Nils som bor i ett hus tillsammans med sin fru och har en pension på 25 000 kronor före skatt. Om Nils jobbar får han 500 kronor mer i plånboken med kompromissförslaget. Om han inte jobbar blir det 0 kronor. Med oppositionens förslag får Nils 200 kronor mer i plånboken i månaden, oavsett om man jobbar eller inte. Två räkneexempel, och utfallet kan alltså bli annorlunda beroende på olika faktorer. Exempelvis då om man har bostadstillägg eller om man jobbar. Mm. I sak så ligger ju era förslag väldigt nära varandra. Och då kan ju människor där hemma undra så här, hur kommer det sig att ni två inte kan komma överens om ett gemensamt lite mer långsiktigt förslag när det ser ju ut som att det skulle kunna gå, Mikael Damberg. Varför går det inte det? Ja, vi hade hoppats på att det skulle kunna gå. Vi har ju haft överläggningar i pensionsgruppen, och då har man diskuterat olika förslag, och det var där vi justerade vårt förslag. Vi ändrade ju vårt förslag för att fler partier skulle kunna vara med. Och då valde ju Centerpartiet att också tycka att det var ett bra förslag. Men sen vill jag säga att om man tittar på det som är nu, här och nu, så är det ganska stor skillnad. Därför att det är nästan 1 miljon människor som får en förbättrad garantipension med vårt förslag. Medan de här räkneexemplen, för att oppositionens förslag ska liksom komma upp i nivå, då krävs det här bostadstillägget. Men det är ju bara 300 000 personer som får det. Så det är ganska stor skillnad i kostnader. Bara i år är det 2,4 miljarders skillnad mellan våra två förslag, där vårt är mycket större. Så att det är skillnad mellan 1 000 kronor och 600 kronor. Om vi går till frågan då, varför är det så svårt att komma överens, Elisabeth Svantesson? Men i grund och botten är jag väldigt glad att det här Nooshi-tillägget har försvunnit. Det har ju till och med Nooshi Dadgostar backat ifrån nu. Så det här är ju ändå bättre än det som var från början. Men någonting som jag och vi inte vill kompromissa om, det är att den som arbetat ett helt liv också ska få en förstärkning. Vi är överens om att stärka mest till de som har det svårast, tuffast ekonomi. Men även den som har jobbat ett helt arbetsliv, som har 11, 12 och 13 000 i pension, behöver också få en förstärkning. Och med vår skattesänkning får ju alla pensionärer det. Det röstar ju Socialdemokraterna emot idag tillsammans med de andra partierna. Det tycker jag är synd, därför att det ska ha lönat sig även att arbeta. Det är två delar. Det är här och nu, då är det skillnad mellan 1 000 kronor och 600 kronor. Det förstår de flesta pensionärer som vet hur garantipensionen är för låg idag. Tittar man framåt efter valet, då har vi sagt att vi vill höja inbetalning till pensionssystemet. Vi vill införa en gas i systemet. Så då får ju alla pensionärer bättre förutsättningar och högre pension. Men det var inte det vi röstade om idag skarpt. Det handlade om årets budget. Och där är det väldigt stora skillnader. Så jag skulle säga att det är väldigt skillnad om pengarna också kommer ganska snart, eller om det kommer senare. För många pensionärer har svårt när tomatpriserna, kaffepriserna och livsmedelspriserna rusar på det sätt de gör då.
Om man är finansminister så måste man ju ändå veta att idag fattade vi också ett beslut om hur skatten ska se ut från 1 januari. Och då fattade vi lyfte fram det här förslaget som Socialdemokraterna röstade nej till. Att sänka skatten för den som har slitit och kämpat och asfalterat vägarna under 40 år eller suttit och vakat vid en person i livets slutskede. Även de personerna måste ju känna att det lönar sig att ha jobbat. Att vi inte bara, inom citationstecken, stärker de som har det sämst ställt. Där är vi överens. För mig är det här väldigt, väldigt viktigt. Vi ska gå vidare, förlåt. Under de senaste två mandatperioderna så har ju regeringen haft svårt att få igenom sin budget. Och ni, båda era partier har ju bidragit till det genom att bryta praxis på olika sätt. Hur ska ni skapa mer ordning och reda i budgetprocessen? För ingen av er vill egentligen ha det så här, Elisabeth Svantesson. Men man ska nog börja med att konstatera att den som vill bilda regering i höst, menar vi, måste också kunna få igenom sin budget. Vi kan inte ha ett läge där vi har en regering som sitter kvar. Men hur ska det gå till? Jo, men att det här borde ju vara en agreement, kan jag tycka. En överenskommelse mellan oss partier. Den som bildar regeringen ska få igenom sin budget. Då slipper vi ha den här instabiliteten. Det är det första. Och jag vet, och jag välkomnar verkligen det, att Mikael Damberg har lyft att vi behöver se över våra regler också. Och där det här är en viktig fråga för oss också att ta in i de diskussionerna. Jag tror att jag välkomnar verkligen att Moderaterna säger att de också vill titta över de här reglerna. För att vi kommer från en situation under pandemin där vi gjorde väldigt många extra ändringsbudgetar från regeringens sida. Riksdagen godkände dem väldigt snabbt. Det togs initiativ från riksdagshåll med utskottsinitiativ. Och det var rätt i ett krisläge när vi var tvungna att öka efterfrågan i ekonomin. Men tittar vi framåt så får det inte bli något nytt normalläge. Utan då måste olika budgetalternativ. Vi kommer tycka olika i framtiden också. Ibland kommer vi kompromissa och bli överens. Men det viktiga är att de här olika förslagen vägs mot varandra. Så att det blir en sammanhållen budget. Så att vi har kontroll över kostnadsutvecklingen. För när det är så osäkra tider... Fick vi någon konkret lösning här på hur det här skulle lösas egentligen? Vi har sagt att vi vill ha en budgetkommitté och jag tror Moderaterna tycker att det vore bra. Men det är ju ett lite mer långsiktigt arbete där vi går igenom hur praxis, regelverk ser ut så att det här faktiskt fungerar bra. Men sen är det ju så, som Svantesson säger, det är viktigt hur människor röstar. Vill man rösta för partier som också har mandat att genomföra sin politik? Det spelar väldigt stor roll. Som svarar på det. Sverige ska aldrig tillbaka till en decemberöverenskommelse. Alla måste kunna driva sin politik. Men en regering kan inte styra ett land. Om man är i minoritet måste man ändå säkra stöd när man bildar regering. Det tror jag är enormt viktigt. Försöka... Speciellt med tanke på de ekonomiska tider vi går in i nu. Precis, och vi ska försöka prata lite ekonomi faktiskt kort här innan vi slutar. Sverige befinner sig i ett allvarligt ekonomiskt läge med en stigande inflation. Om ni försöker lyfta er ovanför liksom dagens debatt, hur tycker ni att finanspolitiken ska bedrivas så att den inte spär på inflationen, Mikael Damberg? Den svenska ekonomin är lite tudelad idag. Vi har en väldigt stark arbetsmarknad, sjunkande arbetslöshet, fler jobb. Vi har en exportindustri som tuggar och går ganska bra. Men så har vi de här prisökningarna som verkligen drabbar hushåll. Och det är vårt svar, men också de internationella institutionernas svar. Då måste man se vilka grupper får väldigt svårt. Vi har talat om de sämst ställda pensionärerna här nu. Men det finns också andra grupper, till exempel de fattigaste barnfamiljerna, som kan behöva stöd för att klara ekonomin i sån här inflationstider. Stöd till de svagaste, Elisabeth Svantesson, vad är din... Men min makrobild är rätt dyster just nu, dessvärre. Alltså, tillväxten kommer att gå ner, inflationen fortsätter upp, räntorna stiger. Det kan bli, det är liksom vad man säger, den perfekta stormen. Det kommer att drabba hushåll och företag. Och finanspolitiken kan då inte driva på inflation utan sammantaget se till att hålla den tillbaka. Men det betyder inte att man inte kan stötta hushåll och företag på ett smart och bra sätt. Men då ska det vara just smart och bra. Och det tänker vi också gå till val på. Mm. Elisabeth Svantesson, Mikael Damberg, stort tack för att ni kom till Aktuellt. Tack. Tack. Ja, Mats Knutsson, hur tolkar du det som Mikael Damberg och Elisabeth Svantesson säger här om själva den här budgetprocessen och hur den går till? Ja, när det gäller synen på pensionerna, där har ju partierna olika syn och det bekräftas ju återigen där till exempel Elisabeth Svantesson lyfter då att de som har jobbat under ett helt liv måste få mer i pension, inte enbart då de som är de mest utsatta. Det är väl ena saken. Sen den andra när det gäller budgetprocessen generellt så finns det uppenbart från båda parter en vilja att försöka ta tag i den här processen och strama upp den. Men vi fick inga konkreta exempel på hur det ska gå till. Nej, för de verkar ju lite överens. Så varför gör de på det här sättet? Vi har ju inte sett sånt här hända i svensk riksdag förut. Nej, men det här är ju ytterst ett uttryck för det här väldigt tilltrasslade parlamentariska läget. Valresultatet 2018 som...
gav ett mycket jämnt läge i riksdagen, och som läget är nu, ja, då skiljer det ett enda mandat mellan alternativen. Och det är klart att det är ju, ja, ju att en regering då som den nuvarande, de lyckades få, eller Magdalena Andersson hade lyckats tolereras av en majoritet i riksdagen, men det innebär ju inte att hon har en fungerande majoritet för att driva igenom politiken, och då uppstår sådana här situationer. Och nu börjar vi närma oss ett val. Vi har haft en vår där det har varit lite inrikespolitisk paus. Jag tror partierna känner att man vill försöka kickstarta valrörelsen. Och vad är då bättre än ett rejält politiskt bråk? Så det här är också ett tecken på att valrörelsen är på gång. Och att partierna då vill försöka både motivera och engagera egna anhängare, men också skapa en politisk debatt. Ja, Elisabeth Svantesson pratar om en perfekt storm. Jag menar, med den här mandatfördelningen så det kanske inte kunde gått på något annat sätt, eller vad säger du? Alltså, tittar man historiskt hur minoritetsregeringar har jobbat, så har de ju försökt söka fungerande majoriteter för att kunna regera. Nu inträffade det att vi fick ett partiledarskift inom Socialdemokraterna strax före jul. Då valde Magdalena Andersson att tillträda utan att ha sådana samarbeten, och det förutspåddes ju bli väldigt jobbigt av de flesta bedömare, och det har ju blivit precis så jobbigt, och det här senaste är ett uttryck för det också. Ja. Vad händer nu i budgetprocessen? Var slutar det? Ja, men förmodligen så kommer väl riksdagen att kunna fatta ett beslut nästa vecka, för att det är ju så att jag tror också partierna själva inser att det här måste få ett slut. Men det är ju oviss utgång, för vi vet ju också att den politiska vilden Amineh Kakabaveh kan avgöra det här. Och det innebär att även om regeringssidan har det här ena mandatets övervikt, så kanske det upphör att gälla om hon lägger ner sin röst. Då är det plötsligt jämviktsläge, och då blir det lottdragning som avgör vilken typ av pensionshöjningar det blir. Ja, du lär komma tillbaka hit. Tack Mats Knutsson. Då byter vi ämne. Storbritanniens planer på att flytta asylsökande till Rwanda avbröts igår. I alla fall tillfälligt. Europadomstolen stoppade nämligen det första flygplanet sent igår kväll. Domstolen sa i ett uttalande att det fanns risk för oåterkallig skada för en av de asylsökande som satt på flyget. Efter det kunde de som var kvar åberopa samma dom. Men det stoppar inte de brittiska planerna, enligt inrikesminister Priti Patel. This government will not be deterred from doing the right thing. We will not be put off by the inevitable legal last-minute challenges, nor we will allow mobs, Madam Deputy Speaker, to block removals. Det låg inget brott bakom bilkraschen där konstnären Lars Vilks och två poliser omkom i oktober. Eftersom Lars Vilks hade en hotbild mot sig inledde polisen en förundersökning om mord. Men enligt åklagaren fanns det inget som tyder på att brott begåtts. Utredningen visar att orsaken till kraschen var att föraren tappade kontrollen över bilen när ett däck gick sönder. En man i 20-årsåldern har avlidit efter ett knivdåd i Malmö igår. Ytterligare en man i samma ålder vårdas med allvarliga skador. Samtidigt fick Malmöpolisen under natten larm om en skottlossning då en 25-årig man hittade skottskadad. Han vårdas nu med allvarliga men inte livshotande skador. Grova våldsdåd kan föda fler grova våldsdåd. Med det sagt så kan vi här och nu inte säga någonting definitivt vad som ligger bakom de här händelserna. Vi har ingen frihetsberövad i de här ärendena än så länge, så att det är för tidigt att tala om riskerna för några hämndaktioner efter det här. Varje år betalas någonstans mellan 8 och 20 miljarder kronor felaktigt ut i bidrag. Regeringen tog idag emot en utredning som föreslår att både den som medvetet och den som av misstag lämnat felaktiga uppgifter ska betala en straffavgift på 25% av det utbetalade beloppet. Det föreslås också att Ekobrottsmyndigheten ska ta över huvudansvaret för utredningen av bidragsbrott från polisen. Missbruk av våra välfärdssystem är inte bara en gigantisk kriminalpolitisk utmaning, men jag skulle också säga att det är ett systemhotande problem som i förlängningen riskerar att ifrågasätta hela välfärdsmodellen om vi inte får bukt med problemen.